Sommarvärme, eller regn och blåst, det kommer skilja sig en hel del i Sverige de kommande dagarna. Och det är söder om Göteborg som det väntas bäst väder med temperaturer uppemot 25 grader både torsdag och fredag. I Norrbotten och Lappland däremot finns det risk för regn enligt vädertjänsten Storm. Men sommarvärmen lockar inte bara till sig badsugna utan också inbrottstjuvar. Polisen ser ett samband mellan varmt väder och inbrott. och På Södermalm i Stockholm har polisen gått ut med en varning efter att det på kort tid gjorts ett tjugotal inbrott och ett tiotal inbrottsförsök. Enligt polisen ska de flesta inbrott ha gjorts när boende varit hemma. Tjuvarna har försökt ta sig in genom öppna fönster eller balkonger. Polisen uppmanar nu människor att använda kedja eller låsbygel så att det blir svårare för tjuvarna.